Det sjukaste med kapsmännen, det är fan att de börjar bli kapsmän redan när de är 16-17 år. Alltså jag är så trött på de här. Om ni har en tonårsgrabb där hemma, ge den jäveln en örfil från mig i förebyggande syfte. Alltså jag är så jävla trött på de här gnällpällarna. De bor i världens bästa land, vid världens bästa tid. Och ändå är det bara gnäll. Och de hör av sig till mig. Vad fan? Det är så här, ja, men jag fattar inte ens hur man är kille nu för tiden. Hur ska jag någonsin få en tjej? Inte fan vet jag. Alltså, det är ju inte heller en mänsklig rättighet att få stoppa in kuken i någon bara för att du råkar få en kuk. Du får jobba lite på det här projektet för fan. Alltså, börja med att gå ur gymnasiet och ta en dusch liksom. Sen kan vi ju snacka vidare om det fortfarande är knepigt. Det är så jävla mycket gnäll. Ja, men... Ja. Det är lätt för dig att säga, vad fan gjorde du när du var 18 år? Ja, inte fan satt jag och skickade brev till Tore Skogman i alla fall. Det är en sån jävla orimlig lösning på ditt problem det här alltså.